Det brinner varje dag i förorten. Du får dina bilder kuppskurna. Bilen är lågor, till vilken jävla nytta. Vi kommer ihåg Kenring, släcka elden med vattenkannan. Det var mer än 10 år sedan. Bilar sätts i eld men brandmännen blir attackerade när de försöker släcka elden. Idioti, vad är det för mening? Du förstör för dem som försörjer dig, de som hjälper dig. Det är riksdagen som sätter sig lågor, inte vanliga knäggare saker. Kom ihåg det.